Så lever Fredrik och Filippa Reinfeldts son Gustav idag, livet i USA. Den före detta statsministerns son Gustav Reinfeldt lever idag i USA. Men hur ser sonen ut nu, och vad gör han? Det visar mamma Filippa Reinfeldt stolt upp på Instagram. 13 år har gått sedan det forna paret Fredrik och Filippa Reinfeldt valde att separera. De var gifta i över 20 år och fick sönerna Gustav och Erik tillsammans. Gustav valde att ta sina föräldrars fotspår och gå sig in i politiken. Men 2017 valde han att lämna sin plats i Solna kommunfullmäktige. Enligt VI Solna lämnade Gustav kommunpolitiken i Solna eftersom det är svårt att kombinera det politiska uppdraget med studierna. Gustav fick motta en hel del kritik när han som ny i politiken hamnade högt upp på vallistorna, medan betydligt mer rutinerade partimedlemmar placerades längre ner. Gustav har uttalat sig om att det absolut varit jobbigt att vara son till två kända politiker. Jag tror det är viktigt att förstå att jag är en vanlig 20-åring och en egen person. Offentligheten är något jag får leva med, sa han till Resumé för några år sedan då han praktiserade på PR-byrån Prime. Filippa Reinfeldt visar upp lyckan med sonen, detta gör han idag. Idag bor Gustav den första i USA och pluggar vid Columbia University. Tillbaka i New York på Columbia University SIPA för min sista termin på masterprogrammet. Premiär för mig på den nystartade kursen Inside the Situation Room som leds och undervisas av professor Hillary Clinton och Dean Jeremilo. Idag hade vi dessutom äran att få en gästföreläsning av Maria Reza, journalist, mottagare av Nobels fredspris och blivande professor vid Columbia, skrev han nyligen på Instagram. Han la även nyligen ut en bild med sin pappa på en bar, närmare bestämt för 2 veckor sedan. Fått ta med pappa till stammisbaren i Nyk. Och nu är det mamma Filippa som postar en bild med sonen i New York. Om hon är där samtidigt som Fredrik förblir okänt. Men mor och son verkar i alla fall ha det mysigt, då de varit på musikal. Hon skriver. 2 musikalfan på vift. Premiär på Wicked för oss båda. Lov EDT. När hänt når Filippa så frågar vi om musikaler är något som hon och Gustav brukar gå på tillsammans. Hon svarar. Ja, jättemysigt. Ja, det har vi gjort mycket men detta var första gången i USA tillsammans, skriver hon i ett meddelande.